Hejsan, Max Gustafsson heter jag. Jag sitter här och funderar lite grann på världsläget just nu. Det känns som att det är ganska mycket vapenskrammel och sådär på senare tid, inte minst efter terrorattacken i Paris. Och vad jag tänker är att det är viktigt att kanske inte gå igång så mycket på krigsretoriken, utan att försöka och tänka att vi kan lösa saker och ting med fredliga medel och kanske satsa lite mer på social trygghet snarare än att bygga murar och skapa sig någon slags trygghet med militära medel. Jag kan inte låta bli att tänka lite grann på min lilla femåring där hemma. Min lilla fredsaktivist som för ett litet tag sedan sa till mig att han tyckte att vi skulle skriva till politikerna. För att han hade kommit på en väldigt bra lösning på alla konflikter i världen. Han tyckte att vi skulle samla ihop alla vapen i hela världen och lägga dem på en hög och elda upp dem. Vilket jag tyckte var en jättebra idé. För oavsett hur naivt man än kan tycka något sånt låter från ett litet barn, så tycker jag att det är precis det handlar om. Det handlar om att vara naiv. Och det handlar om att tro att det går att lösa saker och ting med på fredlig väg. Och där tror jag och tycker jag att Svenska Freds gör en jättebra insats. Så jag tycker att du ska stödja dem i deras kamp för en fredligare värld.